God morgon. Alltså shit, vad jag börjar svulla upp. Det är så ont nu, alltså jag vaknar på värsta jävla verken. Kolla! Ja, kolla, vad duktig du är nu, vad bra. Ja. Ja, det gör du. Alltså jag har så ont. Så att det är en sån här tuss igen, så att jag liksom ska bita lite ihop typ. Men alltså det är inte ens kul det här. Alltså det är så ont, alltså jag vill dö. Alltså jag vill inte mer. Men barnen går ju 9-2 idag, så jag ska bara typ lägga mig i sängen sen. För alltså hade jag mått bra idag så hade jag försökt gjort någonting. Men jag måste här så har jag fan ingenting. Det är så sjukt ont. Och vi hoppar på gråt, mamma. De är smutsiga, så du kan få en sån här. Ja. Inte alls kul i alla fall. God morgon på er. Jag tror att en kompis kommer komma hit sen. Så att vi ska starta dagen med duschen i alla fall. Vi är lite stressade till förskolan nu bara. För klockan är 8:29-27. Så att vi ska vara där om en halvtimme. Macka? Kan du säga ja? Kan du säga ja? Jag har precis duschat nu. Klockan är 9:34. Jag ska gå och ta ut min bomullspad som jag har i munnen. Och sen så ska jag borsta lite tänder och sen bara lägga mig i sängen en stund. Vi måste åka och hämta ett par våtservetter som jag har beställt till ICA i Köping. Så det är väl den enda planen typ. Sen har jag skrivit en liten lista. Men den här listan har jag haft i typ 2 veckor. Göra CV, köpa franslim, laga mat, det står alltid med på listan. Handla välling, köpa örhängen, göra postutbildning, leta byxor till jobbet, spela in Q&A och hämta våtservetter i Köping. De andra sakerna har jag liksom gjort och det var veckans typ att göra, eller vad man ska säga. Och förra veckans. Så jag fyller på den där listan hela tiden bara. Så får vi se när allting blir gjort. För då vet jag gärna, för då kommer jag liksom ihåg vad jag sagt att jag ska göra. Som den här jäkla postutbildningen till jobbet. Det liksom inte blir... liksom inte blivit att jag satt mig. Alltså jag spyr snart av den här tussen. Så att, ja. Nu går vi och borstar tänderna. Nej, vi äter lite ProPad först. Jag har aldrig smakat den, så jag tänkte att ni ska få med. För jag köpte ju den här. Chokladsmak. Och jag har faktiskt aldrig ätit de här. Tänkte väl att det blir kul att testa nu då. Eftersom att jag inte kan äta någonting annat än... ja. Typ sånt här. Kan inte öppna munnen, ser ni? Det är så ont. Nej. Åh gud vad god det var. Nu ska jag bara sätta mig i sängen och äta upp den här. Och kolla på typ Grace. Åh. Klockan är 11 nu. Jag ska åka och hämta de här våtservetterna nu i alla fall. Så det är i Köping. Och sen så vill jag åka till Västerås. Och köpa ett par nya byxor. För att jag hittar inga jobbbyxor. Så jag måste köpa ett par nya. Jag är på väg hem igen nu. Jag hittade ett par byxor och sen ett par till Nelly. Ja, så vi får se vad de passar. Jag tänkte att jag skulle testa dem. Det var 86. Jag skulle egentligen ha 80. Men det fanns ju inte. Nu har vi köpt Donken också. Ska äta. Och sen klockan är typ... vad är klockan? 13:27. Så att det blir ju hämta barnen på en gång sen. Nu sitter vi och äter lite glass. Ja, kan du gå? Ja, du har sån. Ja, jag vill ha bort det. Ja, vi tar bort den snart. Ät lite mer på glassen först. Ah, ja. Mm. Oj. Oj. Mm. Gott. Gott, Nelly. Mm. Barnen är hemma nu i alla fall. Jättemysigt. Ni såg ju att vi åt glass förresten. Så att nu fick de en liten banan också. Snart skulle Tommy komma hit en liten stund. Säga hej. Jag börjar få... väldigt ont i tanden.
Verker. Fy fasiken. Helt fantastisk dag har jag haft. Jag är så glad. Hela tiden nu så är jag bara glad. Orkar så mycket mer. Får så otroligt mycket hjälp. Alltså. Jag mår bara bra helt enkelt. Det är så himla skönt också. Att göra det. Men nu äter de banan i alla fall. Snart kommer Tommy. Snart ska vi äta. Inte där Nelly. Nej. Nej. Jag kan inte ha. Ät upp bananen först. Nej, ät upp. Stoppa munnen. Klädmonster. Ja. I alla fall, vi har haft det jättemysigt idag. Bara gå och shoppa massa. Och liksom... Ja, även fast det inte var så mycket jag handlade. Men min kompis köpte väldigt, väldigt mycket. Eller vad fan, min kompis. Min dejt. Kanske man kan säga. Vet inte. Ja, i alla fall det har varit jättemysigt idag. Kan inte sluta le. Så glad jag är i alla fall. Men jag har jävligt ont i tanden. Jag har inte fått fram någonting. Ja, jäkligt svullet. Men alltså nu när vi är själva hemma. Alltså vi har typ umgåtts med... min kompis som har två barn hela veckan. Så det känns jättekonstigt nu att det bara liksom är jag och två barn hemma. Det känns jättetomt. Alltså så här, det finns ju knappt någonting att göra. För att det blir liksom så tomt med två barn typ. Alltså det, fyra barn blir liksom väldigt mycket hela tiden typ. Men alltså nu, det känns jättetomt bara. Men klockan är väl typ 4 nu. Så vi ska bara leka, mysa i soffan. Jag vet inte vad de vill göra faktiskt. Bara. Så det blir en tidig kväll för mig idag. Gud, jag är så trött. Man ska ju jobba. Det är fan sjukt att jag... Alltså jag har aldrig träffat en kille som behandlar mig och barnen så här bra. Eller jag har framförallt mig då. Ja, tänk att du får. Alltså aldrig. Han skämmer verkligen bort mig. Och bara är helt fantastisk. Alltså det är helt sinnessjukt. Om man kan se i min kyl nu. Till exempel. Massa med Noccos här. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Noccos står här. Ja, det är vatten eller honungsmelon. Det kan vi ta till efterrätt sen efter maten. Lägg den där. Massa frukt. Här står liksom en milkshake från Donken. Alltså, han skämmer verkligen bort mig. Nej, inte nu. En gång. Ja, och en sån här. Honungsmelon, visar Noah. Här får jag lägga tillbaka den. Jo. Och liksom bara överöser mig med komplimanger. Men hallå, nej, det är avokado, det ska vi inte ha. Nej, nu får vi stänga här, för nu börjar det bli varmt där inne. Jag vill verkligen bara överösa mig med komplimanger, alltså hela tiden. Och liksom bara såhär gullig. Jag vet inte, alltså det känns bara såhär bra. Jag vill ha med honom. Vi ska snart äta, Tommy kommer ju snart. Bara helt sinnessjukt, alltså jag mår så bra av det. Ja. Men du kan få den också. Det känns i alla fall jättebra. Så jag vet inte, jag vill bara berätta så mycket mer. Men nej, så ska vi inte ha nu. Jag kan få smaka sånt sen. Det känns bara jättebra i alla fall. Jag är jätteglad. Klockan är 7:07. Och barnen sov redan. De var så trötta så jag gick och la dem lite tidigare. Så kom jag ut nu. Gud, så skönt. Så nu tänkte jag faktiskt sätta mig och redigera en stund. Jag sitter och redigerar nu och jag kan inte sluta garva åt hur jag såg ut igår när jag hade gjort hela den här operationen. Alltså. Ja, nu är jag klar hos tandläkaren igen.
Jag mår piss. Jag är helt vinglig, så jag måste ju måla i mig när jag ska ner för svarten. Åh fy fan, vad är det? Så ser det ut också. Jag har så ont. Jag är så nära på att börja gråta. Alltså jag är ju verkligen helt borta och sitter och säger på kvällen bara nej men alltså jag var inte så himla borta. Jag kände mig bara trött. Och sen kollar jag på det där, de där klippen liksom och så ser man verkligen hur borta jag är. Alltså helt sinnessjukt. Nu ska jag i alla fall ta de här tabletterna som är som stark Ipren typ. Någonting sånt. Man får bara ta 2 per dygn och det måste vara 12 timmars mellanrum. Så klockan är 8 och sen tar jag på 8 på morgonen också. Jag ska ta den här nu och sen ska jag sätta mig och redigera lite igen. Jag vet att det blev väldigt, väldigt flummigt det här som hände med min tand och min visdomstand. Men jag vet inte riktigt. Jag tänkte faktiskt att jag ska ringa tillbaka till tandläkaren på måndag. Och liksom fråga om de inte kan dra ut hela på en gång nu. Istället för att jag kanske ska få problem i framtiden. Alltså jag vet inte vad som händer. Då är det lika bra att bara dra ut den nu på en gång som liksom var tanken. Och då får de väl lika gärna, alltså då kan de ju bara söva mig istället då. Why not, tänker jag. För jag läste lite nu på 1177. Och det står att roten på visdomstanden kan sitta kvar. Mm. Och att den kan växa in i käken då. Men det är inte säkert att den gör det heller. Jag blir så trött. Jag blir så trött på den här skiten. Det gör så ont nu. Så därför ska det bli skönt att ta tabletten. Och lite mer redigering då. Jag håller på att värma den här soppan nu. Så jag tänkte att jag ska försöka få in mig någonting. För jag har precis redigerat klart nu. Så himla skönt. Sista med att äta lite i sängen. Klockan är typ 7:45 nu bara. Så jag hoppas att den här är god nu. Jag har inte smakat fryssoppa förut. Så att, hoppas det. God morgon på er. Alltså jag mår så mycket piss idag. Alltså jag är bara så här. Galet trött, även fast jag gick och la mig ganska tidigt igår, typ 22. Sov till 8. Så är jag svintrött idag. Jag ska i alla fall sätta igång en tvättmaskin. Tommy tog med barnen till Coop för att köpa lite fika för gammelmormor ska komma hit. Nu så tar vi lite fika då. Det känns som att jag är mer svullen idag. Tommy tyckte också det. Nu har jag i alla fall börjat gått över lite med verken. Jag hade sån grov jävla verk i morse men tog jag den där starka Iprenen och Alvedon, 2 Alvedon. Så jag börjar gå över det i alla fall. Men jag har ju knappt fått i mig någonting nu på morgonen. Åh, jag var så dåligt faktiskt. Men nu startar vi en tvättmaskin i alla fall och sen kommer gammelmormor och Tommy och barnen tillbaka och sen fikar vi lite. Jag vet liksom inte vad det är med mig. Det känns som att jag håller på att spyr hela tiden nu. Det här lär inte bli kul att jobba i alla fall. Herregud, spy och svimma. Så känner jag det. Jag ska bara lägga mig i sängen och ta det lite lugnt innan barnen kommer tillbaka. Barnen har precis somnat. Klockan är typ 20:12 nu så jag ska också försöka sova en stund. Jag är så sjukt trött så att jag har ställt klockan på 2. Jag tror dock att båda barnen kommer vakna tidigare än det. Men 2 måste jag liksom senast ställa mig och sminka mig och fixa mig till jobb. För jag börjar ju 3. Så nu säger vi godnatt. Nu har jag sminkat mig till jobbet. Och vi äter lite lördagsgodis. Mm. Men jag tror att Nelly börjar få feber. Hon hade 37,2. Nyss. Mm. Jag mår i alla fall lite bättre efter att jag äter lite. Va? Mycket. Mamma. Snutten? Ja, då vet jag inte vart den tog vägen. Nej. Jag kan leka.
mamma. Ja, du får gå och leta. Mamma. Nej. Nej. Jag har ingen film. Jag har ingen film. Men snart så kommer i alla fall Linus också. Så ska jag gå till jobbet. Klockan är väl typ 2 någonting. Jag fick till och med skjuts till jobbet idag. Jättesnällt, vad sa du? 2 minuter att gå. Jag fick skjuts i alla fall. Tog jag även med matlåda. Nocco. Annars kommer jag inte överleva. Massa Alvedon, allt möjligt. Halstabletter för att alltså... Jag vet inte, det känns som att jag får dålig andedräkt. När jag liksom har sår där. Eftersom att det kommer lite blod ibland. Jag hoppas att det här ska gå bra. Jag ser ju... för jävligt ut. Det ser ju svårt ut. Lite i alla fall. Men nu så ska jag bara jobba då. Jag kommer hem från jobbet nu. Klockan är 22.09. Jag ska ta och äta lite. Jag är fan ashungrig, jag vet inte varför. Jag har ändå ätit på jobbet också. Men jag ska i alla fall ta och äta lite nu bara. Och sen så blir det väl dags att sova. Tvätta av sig sminket och sova. För imorgon ska jag jobba 07 till 14.